vilket ger oss 9 stycken hästar bakom startbilens vingar. De kommer här ur svängen och vi har cirka 100 meter kvar till start. Startbilen den släpper iväg fältet. Snabb mellanhästar 4 New Anora. Mellanhästar även 5 Aragon Face. 4 New Anora till ledningen på utsidan 5 Aragon Face. I rygg på ledaren 2 Miss Värmland via tredje spår 6 Winner Tilly. Hängandes i tredje spår även 8 Fangio. 6 Winner Tilly på väg framåt via tredje spår. Där fram i ledningen 4 New Anora strax upp för halvvarvspassering. 4 New Anora har travat 500 meter på 1.17,2. 6 Winner Tilly landar utvändigt ledande 4 New Anora. Andra paret utvändigt då till 5 Aragon Face. Tredje spinnerspåret Fly Photo. Tredje utvändigt 9 Hermes TM. Fjärde invändigt 10 Plumber's Choice. Fjärde utvändigt 8 Fangio avslutar gör 3 Avena Song. 4 A New Anora med 6 Winner Tilly på utsidan kommer strax upp för kilometers passering. 1000 meter av travats ben 17,9. I rygg på ledaren ser vi 2 Miss Värmland. Sen har det blivit en liten lucka ner till fjärde hästen 1 Fly Photo på den utsida 5 Aragon Face. 4 New Anora med 850 meter kvar till mål har snett på utsidan 6 Winner Tilly. Snabbt fram längre bak 9 Hermes TM som är uppe som fjärde. Samtidigt som 4 New Anora är ute på den sista bortre långsidan. Dryga längdens ledning för utvändige 6 Winner Tilly. Invändigt finns 2 Miss Värmland som fjärde 9 Hermes TM. Men 4 New Anora har ryckt åt sig ett par längder här in mot slutsvängen. Fortsatt som andra 6 Winner Tilly i dennes rygg 9 Hermes TM. 4 New Anora med 300 meter till mål har ett par längder ner till 6 Winner Tilly i tredje spår 9 Hermes TM. Först in på upploppet 4 New Anora. 4 New Anora närmar sig det gör 6 Winner Tilly i tredje spår 9 Hermes TM. 6 Winner Tilly kopplar ett grepp här sista biten in mot mål. 6 Winner Tilly.